Hejsan. Det är februari månad och mycket av saker och ting går i kärlekens tecken. Så jag tänkte att jag skulle göra några kort. Och jag har gjort ett med papper från Maya Design Celebration. Jag använder mig av en kortskiss som jag kan flika in här. Jag tycker ju om att göra olika stilar på kort, fast med samma kortskiss. Så detta är en stil. Jag har inte spelat in när jag har gjort den, men jag tänkte att jag ska göra något liknande. Och tänkte då använda Celebration Rosa och den, som så. All dressed up. Och sen så är här ju lite fina bilder att välja på. Den är ju snygg. Till. Och man sätter lite vit kardstock bakom. Så någonting. Så ser det bra ut. Sen har vi ju den här damen också. Men jag tycker nästan det dansande paret där passar bäst. Till mitt första kort så använde jag lite bling. Jag använde ett metallhjärta som jag tog lite mer vax på för att det skulle bli lite mer silver. Sen de här vita, det är från 13 Art. Den rosa blomman, vilket jag tror passar bra med den också, det är från Fortnite Market. Och sen lite utfyllnad. Jag gillar speciellt de två. Men det är alltså från Tim Holtz-Tindits Garden Greens, tror jag den heter. Så jag tänkte använda samma saker till detta kortet. Och så gör jag så att jag sätter det på sån här snabbinspelning och låter jag lyssna på lite musik medan jag gör mitt kort. Då startar jag. Thank you.
kortet klart. Och som ni ser så bytte jag ut mina blommor till en annan mer vinröd ton, men också från Fortnite Market. Tyckte den passade bättre till färgerna. Vi ser på det jag gjorde först. Ja, de är snygga båda två. Det är tyck och smak. Så det var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!